Jag ska skriva det här som en potens. 2 upphöjt till 3. Okej, det låter vi stå kvar här. 2 upphöjt till 3. 16. Vad är 16? Jag kan skriva det här lite grann vid sidan av. 16, det är ju detsamma som 4 multiplicerat med 4. Varje 4 går att skriva som 2 gånger 2. Så 16 går att skriva som 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så 16 här, det, istället för att skriva det så kan jag skriva det som 2 upphöjt till 4. Och då kan jag använda mig av en potenslag där jag adderar exponenterna. Så det här blir då 2 upphöjt till 7.